Redan på 1200-talet blev Åland en självklar förbindelselänk i Sveriges kontakter österut. 1636 etablerade drottning Kristina den första ordinarie postförbindelsen, där bönderna längs postvägen ingick i ett rotesystem som fortsatte ända till 1910. Som ett minne av den gamla postförbindelsen mellan Väddö och Eckerö arrangeras postrodden idag som en tävling varje sommar. Det är ju så här att när postrodden kom till i den moderna tappningen 1974 så sa min mormor att nu får du väl se till att skaffa en båt och ro, därför vi har haft släktingar som rodde posten åt Postverket en gång i tiden. Och ja, det tog ett tag innan jag fick tag på en båt då, men jag har rott 10 gånger då själv, så att jag vet vad det är att sitta bakom årorna, både när det är vackert väder och medvind och när det är totalt dimma i Ålands hav och det är lätt att komma fel. Jag har deltagit i postrodden sedan 1987. Jag har 27 godkända målgångar och ja, för det mesta har det väl gått bra, som jag säger så. Vi har kommit över i alla fall, de flesta gångerna. Ibland har det blivit inställt och ibland har det blivit flyttat till nästa dag. Det är väl sånt som har hänt på de här senare åren faktiskt. Att det har varit lite mer oredigt väder, om jag säger så. Ja, postrodden kom ju till 1974 då för att egentligen hedra de gamla postförarna som från 1300-talet och framåt hade skyldighet att föra post och passagerare över Ålands hav. Och vi vill ju värna om bevarandet av båtar från den tiden, och vi har några riktigt gamla båtar som är med i postrodden. Och sen vill vi att man bygger nya båtar enligt gammal tradition. För mig så har det väl blivit någon sorts form av tradition, eftersom jag gillar de här gamla kläderna, materialet i dem. Liksom. Vi har ju själva då faktiskt satsat ganska mycket på kläderna, eftersom det också är en bedömning av kläderna. Och där har vi ju sytt upp efter gammal modell då. Vi har sökt liksom på museet, det som vi har hittat. Det är inte så mycket för brukskläderna förr, då använde de ju tills de var slut. Så det fanns inte så mycket att gå efter, men vi har i alla fall sytt upp jackor som vi har specialbeställt vadmalstyg till. Västar i ylle och skjortor och underkjolar och strumpor och vävt strumpeband, alltså specialbeställt. Vi brukar i alla fall få högsta möjliga poäng när vi visar upp oss. Vi har satsat lite på kläderna helt enkelt, för i och med att den här båten inte går så fort att ro, så tidsmässigt så får vi inte så jättehöga poäng, så då måste vi ta in det på något annat istället. Vardags. Och sen också, i och med det att nu vi bär kläder på ett annat sätt. Och så dra upp alla kjolar, sätt fast dem i den här riktiga midjan. Ingenting som ja. Hur är standarden överlag hittills? Den är jättebra. Det är många har väldigt höga poäng, så många når upp till 48 poäng. Och då har man både bra kläder individuellt och sen har man en bra helhet. Postrodden står ju då med sina båtar som mönster för nybyggen och renovering utav båtar. Och vi såg det också idag då i poängbedömningen att ja, man får avdrag helt enkelt om det är modernt material. Och det slår igenom då i allmogebåtshanteringen på andra håll i Sverige också. Va? Så att det tycker vi är roligt att vi på det viset ligger så nära ursprunget som möjligt. Och det går ju liksom mycket frivillig kraft åt, det gör det ju. Så att det är försäljning och specialstämpling av postkort och brev. Den som vill skicka någonting så är det ju specialstämpling då som de har här, och man kan ju också förhandsbeställa. Sen är det ju lite
folkfest på ett sätt och folk kommer ner och tittar på starten och folk åker också över liksom på Eckerölinjen då och tittar på när vi ror över havet helt enkelt. Och det tror jag nog är en ganska fin syn. Så det tror jag att jag ska göra själv sen när jag lägger årorna på hyllan. Då ska jag åka över på Eckerölinjen och titta när de sliter vid årorna. Fast jag tror att jag kommer att få abstinensbesvär första åren när jag har lagt årorna på hyllan. Men det får vi se sen hur det går. Före rodden hålls en kransnedläggning och minnesstund för de som omkom under plikten att leverera posten över Ålands hav. En sommardag när man ser ut över vattnet ser allting så vackert ut. Vi minns de som under århundraden såg havets alla ansikten. Olyckor skedde, människor omkom. Allt var inte som det skulle. Men man drevs av detta, att det här var ens uppgift som man hade fått pålagt. Man skulle transportera post och resenärer. Vi har en specialstämpling vid varje postrodd och vi medför i rodden äkta post. Det är lite roligt därför att då betalar Åland Post och Postnord betalar oss för att köra den här postrutten då en gång om året. Är allt under kontroll? Ja. Stabilt, vi har gjort det förut. Många gånger. Eller hur? Ja, så känns det stabilt. Och korrupt. Det skiljer nästan 30 år på mig och den yngsta i båten. Så det är väl en bra mix när vi kommer överens. Och hon är jätteivrig och sen har jag väl en som ligger runt kanske 45. Hon är också jätteivrig. Så där känner jag lite ibland, men nu kan du kanske göra det där då som jag har gjort nu i hur många år som helst. Så, och det funkar. Det blir tydligt när man ser de startande lagen att intresset för postrodden hela tiden sprider sig till yngre generationer. Jag ror och tävlar ju till vardags för Norrtälje roddförening. Men det är inte en sån här typ av rodd. Det är olympisk rodd som man håller på i. Lite smalare båtar. För mig känns det ju väldigt fint att få vara med och bevara den här traditionen och den kulturminnet som finns här. Det är väldigt starkt ute i Väderbygden. Inga problem som uppstod på vägen? Nej, inga stora. Dåligt med vind. Ja. Men det är som det är bara till rod. Är man mör i armarna nu? Inte så farligt faktiskt. Inte så farligt. Vi tror ju inte det är så våldsamt. Det här är ett fantastiskt reklamtillfälle för kommunerna, Norrtälje kommun och Eckerö kommun. Och även Eckerölinjen då, som är de som trafikerar samma rutt idag som vi ror och som man rodde en gång i tiden, använder ju postrodden då i sina
beskrivningar riktade till turister och på annat sätt. Så att man kan ju se postrosbåtar i snart sett alla broschyrer om vad som händer i Roslagen och kultur och sånt som har med Roslagen och Eckerö att göra. Det är postrosbåtar med hela tiden så att säga. Så de har ju blivit ett signum för det här området, den här regionen då, som jag ser då, Roslagen och Åland då, som är ett sammanhang. För det här är ett sammanhang även om det idag då råkar vara två olika länder. Det är oerhört starka band som postråden har skapat under dessa århundraden då.